Ja, men då vill jag passa på att välkomna er till denna föreläsningsserie. Denna föreläsningsserie kommer då handla om versionshantering eller delad kod. Detta är första delen utav 8 delar. Mitt namn är då William Åker och jag jobbar som amanuensis på enheten för informatik. Och kommer hålla då i de första 2 föreläsningarna. Resterande föreläsningar kommer min kollega Elinor hålla. Vi kan ju börja med att kolla på vad är versionshantering. Versionshantering innebär att tidigare versioner av dokument, källkodsfiler, program eller webbsidor kan återskapas. Samt ändringar gjorda i dessa tidigare versioner kan spåras. Ni kan ha ett exempel här som jag tagit med Google Docs där man kan både spara sin historik och även återgå till den historiken väldigt enkelt. Vad det här gör för då programvaruutveckling är att det ger en möjlighet till parallell utveckling utav system, exempelvis rättning utav äldre versioner av funktionalitet parallellt med att man vidareutvecklar nya funktioner. Detta är väldigt användbart inom då, som sagt, programvarubranschen också. På bilden så ser ni ett exempel på hur det kan funka, men dessa begrepp kommer ni återkomma till i senare föreläsningar. Vad är då ett versionskontrollsystem? Ja, ett versionskontroll är då ett system som används för att kontrollera då versioner av era mjukvara. Och då de vanligaste versionskontrollerna som ni kommer stöta på är oftast Git, TFS eller Subversion eller SVN som det även kallas. Git är den allra vanligaste och den som vi kommer att prata om under denna föreläsning och föreläsningar framöver. Git var från början ett versionshanteringssystem till Linux, men det har även anpassat till annan mjukvaruutveckling. Då kan vi prata lite om varför man ska versionshantera. Det är för att man vill kanske ha enkelheten att dela en och samma kodbas med flera personer samtidigt. Som nu när ni kommer jobba med flera projekt med flera olika personer så kan det vara skönt att ha en och samma kodbas för alla er. Det gör även så att ni kan spara historiken och återgå till tidigare projektversioner som vi pratade om tidigare. När ni framförallt jobbar med stora system så kan det vara bra att återgå till tidigare versioner om ni märker att det blir buggar i er kod. Det gör också att ni sparar tid på att slippa skicka de här kodsnuttarna till varandra. Det kan vara via en Facebook-chatt eller inte. Det är inte det optimala. Så därför är det bra att använda versionshantering istället. Några exempel på GUI-klienter ni kan använda för att hålla på med versionshantering är då GitHub Desktop, SourceTree, men det finns väldigt många att använda. Och det finns sådana verktyg som även kan kopplas till olika planeringsverktyg av olika slag. Exempelvis Jira är ett exempel på ett planeringsverktyg som även har då versionshanteringssystem inbyggda. Det går även att använda terminalen och det som är vanligast när man har sysslat med Linux. Men som sagt, för den här föreläsningsserien kommer vi kolla mest på GitHub Desktop. Varför använder man då Git? Ja, man kan använda då GitHub som vi har tidigare nämnt för open source och är väldigt lätt att sätta upp för sina egna projekt. Och även projekten så sitter man nu på kurser under er utbildning eller liknande. Azure DevOps kan även användas, men det är mer vanligt hos företag som arbetar mot samma system. Det är alltså ett mer storskaligt system och ingenting vi kommer täcka i denna föreläsningsserie. Men det kan vara bra koll på ifall ni kommer ut i utvecklarbranschen vid ett senare tillfälle. Hur ska ni göra då för att börja med versionshantering? Ja, man tittar på alla videos som vi har upplagt på denna YouTube-kanal. Det är en väldigt bra start. Ni kan även kolla på olika GitHub-guider. Där står det väldigt mycket information om både hur GitHub funkar och versionshantering överlag. Ni kan även börja med att skapa konton på de plattformar som vi har på att rekommendera just nu. Exempelvis GitHub. Det underlättar att ni har ett konto redan från start, så att säga. Ett exempel, så ni kommer ju stöta på konflikter i era versionshantering.
Och då för att lösa dessa konflikter finns det ett program som heter Aton som är väldigt användbart. Det löser inte problemen åt det, men det kommer ge en hjälp på traven att kunna leta på vart felen ligger och var hela konflikter ligger. Framförallt när ni håller på med olika versioner utav systemet. Det kommer komma senare videos, men det kan vara bra att ta en kik på det här innan ni redan är intresserade av att ta reda på mer information helt enkelt. Nästa föreläsning som jag kommer att hålla är om GitHub och olika begrepp som ni kan ta reda på för att börja jobba med versionshantering. Vidare kommer det komma föreläsningar om hur versionshantering funkar. Och det här kommer som sagt min kollega Elinor ta över. Men jag får tacka för mig för den här föreläsningen, så återkommer jag till del 2.